Det gör att ekonomin kommer att bli bra. Sätta tidsgränser, det
Jag kan inte säga att de har det. Klart att företaget inte har den kortsiktiga ekonomin, och då syns inte miljökostnaden eller arbetsmiljökostnaden, och då fortsätter man sätta ut de här giftiga stolparna. Har ni fler inriktningar? Flera strejker kan bryta ut under dagarna före midsommar. Särskilt kan trafiken i storstadslän drabbas, där både kommunal och Seko varslat om strejk. Så här ser strejkhoten ut under veckan. På måndag frisörer, tisdag bussförare, onsdag kommunanställda och torsdag pendeltågs- och tunnelbanepersonal och städare. Betydligt fler män än kvinnor är arbetslösa. Enligt statistik från Eurostat är 33 000 fler svenska män utan jobb. Något som skiljer sig från andra länder i Europa. Svenska män ofta arbetar i konjunkturkänsliga branscher som industri, och kvinnor ofta i offentlig sektor. Risviner med hög alkoholhalt säljs i asiatiska matbutiker i landet. Något som väcker kritik hos bland annat Ungdomens nykterhetsförbund. Vinet är tänkt att användas som matlagningsvin, men åtminstone några sorter rapporteras vara fullt drickbar. Drycken klassas som ett alkoholhaltigt preparat, vilka får säljas i matbutiken. Vi på nyhetsredaktionen tackar nu för ikväll. Nu kommer Peter med där hos. Har du fel på den? Filmer upp ett film eller? Till tisdag, då fortsätter det vara ganska stabilt när det moln passerar bakom det ganska soligt fram på dagen. Fortfarande 19-23 grader, men den här kallplaten som jag pratar om, den kommer ner här på Svealand och norra Götaland också. Och bakom den så är det betydligt svålare luftmassa. Och framåt onsdag sen så har vi lite grann en mellandag med växtande molnighet på många håll. Men vi har varmning i söder som känner sig samtidigt som vi har kall luft i väster, och de här låga luftmassorna kommer sen att krocka och särja upp.